Skal vi prøve? Ja. Hej alle sammen. Så står vi på Torre Cabarda Golf, hvor jeg vel står med Miss Costa del Sol. Miss Costa del Sol. Miss Anna. Costa del Golf. Miss Costa del Golf. Miss Costa del Sol, ja. Anna, jeg tænkte, om du måske havde lyst til at fortælle vores brugere lidt om, om dig selv, Costa del Sol og så videre. Okay. Jag själv då, jag heter ju Anna som du sa, hamnade på spanska solkusten faktiskt och bosatte mig här för 30 år sedan. 4-5 år efter att jag hade bott här så fick jag jobb på Lauro Golf som precis hade öppnat, och det var ju en underbar upplevelse att vara med där från början och se hur den verksamheten växte upp. Och gjorde ju också att eftersom jag var svensk så kom det många svenskar, eller hur? Eller skandinaver generellt sett. Med tiden så fick jag arbete då här på Torre Quebrada, på Golf Torre Quebrada i Benalmadena. Det kom nya ägare och de frågade om inte jag ville komma och vara med dem. Och eftersom jag bor själv i Benalmadena kommun, som jag älskar, så tyckte jag att det var en underbar upplevelse att kunna göra det. Och det var det ju också. Speciellt de åren jag var här, som var 97 också, så hade vi ju Ryder Cup på Valderrama. Ja. Så det var ju verkligen uppsvinget, kan man säga nu då, för den golfkusten här nere. Jag hamnade, efter jag varit här på Torre Quebrada en tid, så kom jag till La Cala Resort. Där jag var faktiskt upp till 15 år och gjorde lite av varje. Det var bokningskontoret, det var försäljning och det var även som golfansvarig. Och det var ju också det, många erfarenheter, mycket många gäster i hjärtat man har som man kommer ihåg och så vidare då. För det är det som är så härligt med golfen nu. Man känner så många härliga personer hela tiden och de har ju alla en gemensam nämnare, och det är ju golfen då. Jag var sedan en snabb tid på Los Arancos som konsult. Och åkte därifrån för att det blev en jobb i Sverige faktiskt. Och det kändes skönt då kanske att testa på lite något nytt då och få se hur det verkligen fungerar på en svensk golfklubb när man har varit så mycket i Spanien och tagit hand om alla de här svenskarna och alla andra nationaliteter. Så jag hamnade på Mauritsbergs anläggning då i Norrköping, där jag var 2 år. Och när jag då kom tillbaka till Sverige efter den sessionen, och jag måste ju säga att det var en underbar upplevelse också, för jag lärde mig så mycket om hur saker fungerar då på ett helt annat sätt än man är van här på solkusten. På svenska golfklubbar och alla som har varit omkring det. När jag kom tillbaka så sa Torre Quebrada, varför kommer du inte tillbaka till oss? Och det var väl inte svårt att säga ja till det. Om du ser den här underbara banan vi har. Vi är i november månad nu. Vi ser hur fint det är. Folk ute och spelar, njuter med blå himmel, Marianne Berg och hav. En bana som ju golfens också Picasso gjorde, va? Ja, precis. Men det vil också, nu opsummerer du vel också allt det som tiltaler skandinaviska golfer ved att komma ner och spela på Costa del Sol, ved att spela på Torre Cabarda. Ja, visst. Och det är ju en sån bana som är, den är ju, som jag sa, det är ju golfens Picasso som målade den. Så kallar de Pepe Gancedo som gjorde banan. Och det är ju bara för att den är ju rolig att spela. Det är alla hål är olika. Man får använda alla klubbor i vägen. Man är från att man ser berget på ena sidan så kommer man in i, jag vill säga, thailändska djungeln nere på hål nummer 9. För det är ju en bana som är bevuxen, som är härlig. Och det härligaste som finns, det är ju när man står och ser folk komma tillbaka från rundan och säga att de det är deras bästa upplevelse de har varit med om. Så det är liksom, det är inte jag som säger det, utan det är de som säger det då. Så att det är... Men alltså, många av våra gäster, de kan också godt lide att spela banen, och det är också en bane som de huskar, och vi kan också se på de reviews der kommer, att folk har varit riktigt, riktigt nöjda med det hela. Så det är ju... Och det är det som är det viktiga. Och det är det som är vårt mål hela tiden. Och vi har ju vår barnpersonal, jobbar på, gör ett fint jobb, kommer nya saker nästan i stort sett hela tiden. Också härligt att se att ägarna, den spanska familjen också, pushar in pengar i det här och vill att det ska gå vidare, att det ska vara bra, att folk ska njuta. Personalen ska ta hand om dem med ett leende och se till att, för som jag säger, att ta hand om en golfare är egentligen inte svårt. För det är ju din hobby. Du har ju kommit hit för att du vill njuta av din hobby. Då är det bara att se till att hjälpa dig runda runt och att du njuter ännu mer efteråt. Jag måste också säga, på mitt eget personliga plan, är det också en bane som jag har sett utvecklas för 8 år sedan, att den trängde till att bli frisket upp, och allt det där har skett de sista par åren, att banen är blivit trimmet, omgivelsen blivit trimmet, nytt sand i bunkers,
nye greens, og altså, det, banen har jo fået et kæmpe løft de sidste par år. Ja, visst, det er herligt, det er herligt at se det. Ja, og det er jo også herligt, og ligesom at alle som kommer og besøker Solkusten, nej, det er jo ikke bare os, vi klarer os jo ikke selv. Så at jeg rekommenderer jo alle, ligesom at vil man åka iväg på golfsemester, så tycker jag faktiskt att du ska inte missa Solkusten. Nej. Vissa tycker det låter lite tråkigt och gammal på något sätt, men jag tror ni ska ta och komma och upptäcka nya Solkusten på något sätt, tycker jag då. Det finns ju de här gamla turistområdena, men det finns så många andra härliga platser också. Och förstås när du åker, oberoende vart du åker, så är ju flygplatsen från Torrecabrada nära. Precis. Så att även om du ska längre ner på kusten, så kan man ju stoppa på vägen dit eller på vägen tillbaka till flygplatsen. Ja. Men alltså, jag märker ju också på många av de hoteller som vi arbetar samman med här nede, de er jo blevet renoveret, de er jo blevet sat i stand, der er kommet nye penge til. Ja, og det vil sige, at det hele har fået et løft op hernede. Ja, visst. Nej, men jeg holder med dig. Det er så. Ja. Altså, så det var jo bare, jeg var jo væk bare og tittade på nogle hoteller for 2 måneder siden. Mm, mm. Og tre stykken av de tre som jeg tittade på, alla så hadde de gjort någonting nytt under det året, sista året som gått. Ja. Så at jeg holder verkligen med dig. Altså, at det er herligt at se at det utvecklas. Ja. Och det finns mer möjligheter hela tiden för golfarna också. Ju. Det är ju, lägenheter, det finns hotell, det finns allting. Så att det är bara att komma och njuta av det här vägen. Ja, det är ju det där fantastiska, vad ska man säga, när det är så svårt att spela upp i Skandinavien, att du kan komma här ned och så få det här, ikke? Altså, en novemberdag. Det är ju ubetalligt. Altså, ja, visst är det det, visst är det det. Om det är 3 dage, 4 dage, 5 dage, det är bara hoppa ombord på flyveren, direkte fly till Malaga. Kom ned og nyd Costa del Sol og Tour de Barda. Og så som flygen er nu for tiden også, at de er mange som åker tidigt på morgenen, når man kommer, og sen åker kanskje sent når man åker hjem, gjør jo også at man kan jo spare lidt faktisk på hotellnatten også, jo nu, så at det er det som er det fine med de her, even om det er jobbigt at gå på morgenen, men visst er det det. Du kommer jo med op på messen i Herning jo, der kommer jo 60.000 gæster jo, og inde i golfdelen, jeg tror der kommer en 10-15.000 gæster jo. Der har du en stand, eller et monster på vores stand. Kommer du til at komme med et tilbud sammen med nogle af dine partnerhoteller? Ja, visst, vi kommer göra det. Vi kommer detta året. Detta är faktiskt tredje året som vi är. Och vi är ju då med Nordic Golf Stand förstås, tillsammans med dem. Nu. Och vi kan inte vara någon annanstans. Men i alla fall så att vi delar vårt lilla stånd i år med Palladium Hotellet som ligger precis bredvid här. Så att Mercedes kommer med och vi kommer båda att få ha stå där och erbjuda paket som vi har gjort i ordning till mässan. Ja, ja, ja. Så att det inte är någon fråga om att man inte ska åka till Solkusten. Men det är så härligt alltså. Palladium, de fick ju nya ägare nu då, det här hotellet precis som att ha 5 minuter åka dit från våran anläggning. De har det ju helt, det är ju som att vara på en kryssningsbåt, nästan alla rum har utsikt mot havet. Ja, det är en helt otrolig upplevelse att vara där också, så att nej, så det ska vara intressant och trevligt att vara tillsammans med Palladium. Ja, det, vi glädjer oss också till att ha er där, som du säger, det är tredje år jag har varit, ja, så det blir, eller tredje år jag kommer, så det blir fantastiskt. Yes. Ja. Och ja, ellers så, vad heter det, vi klør på och hoppas att många av er der sidder derude bag vid skärmen har lyst til at hoppe ned og så spille Torquemada og hilse på Anna. Ja, og så komme ned og få nogle gode oplevelser på Costa del Sol, så vil vi i hvert fald gerne hjælpe jer. Ja, visst. Ni er så velkomne så. Ja. Tak skal du have. Tak skal du have, Jes. For det. Godt. Hej. Hey, det var godt. Perfekt. Perfekt.